Ett litet spädbarn börjar läsa tidigt. Han eller hon avläser de vuxna runt omkring. Barnet studerar minspelet, gester och kroppshållning. Och det lilla barnet svarar ofta på den vuxnes ansiktsuttryck genom att runda munnen eller rynka pannan precis likadant. När barnet söker kontakt via joller och mimiker är det viktigt att någon svarar på det. Samspelet mellan barnet och andra människor lägger grunden för den förmåga att kommunicera som följer barnet genom livet. Prata med, läsa och berätta för ett barn är ett av de bästa sätten att stimulera ett barns språkutveckling. Det sägs i modern forskning att samtalet omkring det man läser är minst lika viktigt som själva läsandet. Den som läser för ett barn kan illustrera orden med gester. Och om barnet har flera modersmål så kan man säga samma ord på de olika språken. De nya orden hjälper barnet att formulera nya tankar. Barnet utvecklar på det sättet både ett yttre språk som han eller hon använder tillsammans med andra och ett inre språk som består utav egna tankar. Vartefter barnet blir lite äldre kan man titta på och prata mer ingående om bilderna. Ju mer barn får vara med om i verkliga livet eller genom upplevelser de får möta i böcker, desto bättre rustade blir de inför mötet med världen runt omkring.